print and cut. Det vill säga att skriva ut en bild på skrivaren och sen få siluettmaskinen att skära ut exakt det jag har skrivit ut. Det har jag haft jätteproblem med. Och framförallt har jag haft problem med att få maskinen att hitta registreringsmärkena. Men jag kommer till det så småningom. För att det första jag behöver göra när jag ska göra print and cut, det är att få programmet att hitta linjerna i bilden så att den skär rätt. Jag vill ju inte skära ut en hel kvadrat. Och då gör jag så att jag går till mina kalkeringsinställningar. Och så väljer jag ett kalkeringsområde. Och ritar upp en ruta runt bilden. Och när jag ska göra print and cut så spelar det inte så väldigt stor roll vad den har hittat för någonting. Utan det viktiga är att jag ser att den har hittat alla ytterkanter på bilden. Och det var väldigt lätt eftersom att jag hade svart linje runt hela den här bilden. För jag ska inte göra vanlig kalkering utan jag ska göra någonting som heter kalkera och lossa. Jag trycker här på kalkera och lossa. Och det som då händer, det är att bilden kalkeras, det vill säga ytterkanterna hittas. Och nu kan jag dra loss den här bilden. Och så har jag bara skräpet kvar här. Och skräpet kan jag markera och sen så ta bort med delete på tangentbordet. Och här har jag kvar bilden och då har siluettprogrammet hittat alla kanter runt bilden. Så nu kommer den att skära den korrekt istället för att skära som en kvadrat. Nästa grej då, det är de här registreringsmärkena som jag har haft så himla mycket problem med. De får jag börja med att slå på och då öppnar jag passmärkesfönstret och så väljer jag vilken typ av maskin jag har. Och jag har en portrait så jag väljer typ 1. Och då ser du att jag får en svart ruta här uppe och sen så får jag svarta hakar här och här. Och det här är de så kallade registreringsmärkena. Och vitsen med dem det är att maskinen ska läsa av exakt var de finns. Och då vet maskinen också exakt var bilden finns. Men du ser kanske här att jag har fått snedrutat på det här viset. Tyck, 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 tyck. Och det betyder att i det området får jag inte lov att lägga någon bild. Så jag får ta min bild och så dra den lite längre in på sidan. Så att jag är tryckt borta från det snedrutade och tryckt borta från de här röda linjerna som är utskriftsgränserna. Och sen kan jag ha en bild eller så kan jag duplicera den och ha flera bilder. Jag tror att jag kör på 3. Sådär. Och när jag har kommit så här långt, då är det dags att skriva ut det här. Och då måste jag alltså skriva ut det inifrån siluettprogrammet. Så jag tar och går upp till arkiv eller fil och väljer skriv ut. Och så kommer det ut på min skrivare. Och nu är det dags att skära. Och då är det väldigt viktigt att jag använder en skärmatta. Så jag tar och börjar med att placera mitt utskrivna papper på skärmattan. Och sen tar jag och matar in mattan i maskinen. Och sen är det dags att gå till skär ut. Och på mina skärningsinställningar nu så väljer jag att markera mina bilder. Och så väljer jag att jag vill göra skärkant. Och då ser du att maskinen hittar exakt det som jag tidigare kalkerade. Eftersom det här är utskrivet på papper så har jag valt inställning för kopieringspapper. Och så tar jag och skickar det till maskinen. Och det här är det som jag har haft så jättestora problem med. Att efter att jag har skickat till maskinen så står det nästan alltid registrering misslyckades. Och jag har hållit på att mata ut och mata in och flytta pappret några millimeter hit och några millimeter dit. Men om jag istället gör så här, att jag trycker på försök igen manuellt. Och sen använder jag de här små pilarna. Jag trycker och håller nere på en pil för att flytta skärhuvudet. Och det jag vill det är att få maskinen att mata in pappret så att min kniv hamnar precis ovanför det här kvadratiska skärhuvudet. Så här ska det se ut. Och när jag har lyckats med det, då är det bara att trycka på registrera. Och det som händer nu, det är att maskinen först kör ett varv över pappret och letar upp mina registreringsmärken. Och när den har hittat alla registreringsmärkena, då sätter den igång och skär ut.
Och när det är färdigskuret, då blev det så här bra.